Stefan, det endelig, får vi si, kamp 1 på Sarpsborg stadion. Vi møter et strømsgodse. Hva ser du for deg på lørdag? De kommer från en sträcka väldigt fina matcher. Har väl formstarka slaget tror jag innan uppehållet tidigt sen. Men det känns som att vi har en stigande form. Jag tycker vi har haft det egentligen hela tiden trots att resultaten gick emot oss att ta det. Så jag ser fram emot det med tillförsikt och tror... Jag ska säga att jag vet att vi kommer göra en bra prestation. Linset, nå är du fin på håret. Jo, tack för det. Nystilt. Klar för match mot Godse. Ja, det var i morgon det. Liten ferie nå, tillbaka igen. Da må vi komme tilbake med et smell. Godse, vad betyder det för dig som gammal Mjøndalen-spiller? Litt tilbake i teamen? Ja, nej, jeg liker jo ikke Godse av natur. Det blir sånn når jeg har spilt i Mjøndalen. Men vi skal slå det på lørdag, det fall helt sikkert. Vad tror du om den kampen? Hva slags kampbild ser du for deg? Nej, altså det blir jo kaos. Godse går ut mann-mann, og da må vi jo løpe for å komme oss fri og spille oss ut av det. Så det skal vi løse. Det kommer ställa lite krav på oss, men det är mest i beslutsfattandet att vi är ganska vana att spela nära motståndaren. Det som kommer bli här det är att det kan vara så att det kan vara svårt att flytta på dem eller att det blir för mycket om vi börjar vispa runt att det blir för mycket rörelse så att vi helt enkelt spelar in bollen i fel ytor och tappar den på massa ställen där vi inte vill tappa den. Tålamod, smarta rörelser, spela på blindsida så mycket som möjligt. Och sen har jag helt enkelt acceptera lite den matchbilden som blir. Skulle det inte bli som vi vill från början så får vi liksom jobba oss in i det och inte bli frustrerade. Men får vi matchen dit vi vill här så kommer de förmodligen ligga ganska lågt och då är det att gäller det bara skapa så mycket målchans som möjligt. Troppen, status, hvordan ser saken ut om dagen? Ja, men det ser lite bättre ut här. Erik är tillbaka till träning. Annars har vi lite småskavanks där, men skapligt intakt i alla fall. Vi har lite tveksamheter på några andra spelare också, vi kommer inte riska någonting. Vi kommer ha ett jättebra lag på planen oavsett, så att vi får se det och alla får se imorgon.